Hej och välkomna till del 15 av Jakob Kihlströms jul. När jag spelade in det här avsnittet så var det egentligen Lucia-dagen och den här dagen fick jag se en lite rolig sak nere på stan. Jag fick se ett Lucia-tåg på motorcyklar. När jag kom hem på kvällen såg jag sedan reprisen av Lucia-tåget i Jukkasjärvi. Det var fint det där med Lucia-tåget från Jukkasjärvi. En rolig överraskning var att de sjöng Gaudete, vilken är något så ovanligt som en bra jullåt. Om man föreställer ett rockkomp till den skulle den låta lite Gentle Giant. Och så är jag fortfarande imponerad av det där Lucia-tåget på motorcykel jag såg på stan. Men hade de åkt suvar hade jag inte blivit imponerad, för suvtrenden är ett otyg som måste motverkas. Hur kan det vara så svårt att nöja sig med en halvkombi? Men nu är det naturligtvis dags för låt nummer 15 som är Don't Stop med Slightly Killed. Imorgon är jag tillbaka med ett nytt låttips. Missa inte det!